Mm, vill du träffa något där? Nej! Ah. Jag höll på att tappa den i toaletten när jag skulle gå på toa, men jag gjorde inte det. När jag bygger saker så bygger jag ju bara klart dem till typ 70% eller någonting. De funkar, men knappt. Nu köpte vi isolering och fogskum för att bygga vidare på mammas badtunna som jag började bygga i somras. Men jag tänker att vi bara smäller på de här isoleringspanelerna här och sen fogskummar igen. Mm. Hoppas det var isen som sprack och inte... Men det är det. Yes. Okej. Okay. Och inte tunnan. Tunnan ska ju klara sig 30 år minst, sa de. Hur många hade de haft det då? Vilka? De som hade det innan. Företaget? Nej, det var ingen som hade det. Det här var ny. Just det, det var... Precis. Lite för brett. Aldrig ska någonting vara exakt. Hallå, det är ju inte 8, det är ju 16 bitar. 16 bitar. Men man ska inte isolera på insidan. Nej, men du sa att det är 8 bitar. Men... Ja, det är 8 stycken bitar, ja. Nej. Typ 11. Men vi skär väl ut dem vi har köpt och så får det bli så. Det är så himla dyrt med allting så att man har liksom inte råd att köpa mycket som helst. Och sen har jag jätteliten bil också hela tiden. Jag skulle prata inte med skära dig. Upp. Va? Jag pratade med dig om jag hade chansen. Utan kamera. Jag svarade den inte. Gått in och skrivit. Varför svarar du? Nej, det hade jag inte skrivit. Jag är inte så desperat som du tror, tror jag. Fast jag hade ju gått vänta. Nu. Det kanske inte blir lika jobbigt eller lika långt att ända imorgon. Ja. Eller? Nej, eller, precis. Eller vi måste ju fylla först. Men... Ja. Precis, men det är väl... Vi får inte börja elda med nu. Men när jag börjar, när det kommer till hit vatten, kyr det ganska mycket. Alltså, fogskum är svinroligt. Ja. Vad sa du? Fogskum är inte... Var det nu? Har du börjat redan? Oj. Det känns värsta giftigt på något sätt, eller? Det behövs typ jättelite också för att det ska bli jättemycket. Minnen från när vi isolerade husbilen
Man måste lära sig hur mycket eller lite som behövs av fokskum. Det behövs väldigt lite för att bli väldigt mycket. Håller du fortfarande på att skotta? Ja. Jag är redan klar med isoleringen. Nej men, du är klar? Nej, inte helt. Det är inte fokskummet, det är bara fokskumma färre sidor. Ja. Nu är jag klar typ. Okej, okay. Nice. Jag har inte fått igen kranen. Du hade en pump till den så att det kommer ändå pumpa ut äckelpläckel. Ja, men pumpen funkar inte just nu. Nej. Det är äckelpäckelbad. Ja. Det måste se sämre ut för att bli bättre. Jag fick slut på fogskum, det går slut ganska snabbt och här gick det inte riktigt att sätta fast för att jag måste nog bygga panelen samtidigt som den här skivan sätts på för att den tunnan buktar ut så himla mycket där. Så måste jag köpa ett nytt sånt här till filtret. Den här kragen har frusit sönder. Jag lagade den med lim men det funkade inte såklart. Så att, och den var ju svindyr såklart. 500 spänn! 500 spänn för en liten plastbit. Så, ja. Jag vet inte om mamma är väldigt bra på att spela nöjd eller... Hon bara så här... Ja, bara den inte ser halvfärdig ut så där i höst också. Jag byggde den i maj, typ. Så... nu ska vi försöka få på panel snart, va? Innan våren i alla fall. Innan 2024 i alla fall, kanske. Den blir klar. Grejen är att det tar svinlång tid att värma upp den när man eldar. Och det tar jättemycket ved. Och den blir kall igen ganska snabbt. Så att med lite isolering på borde den... rimligtvis bli varm snabbare kanske och hålla värmen bättre. Sen så om man eldar en dag kanske man kan bada både kvällen och nästa dag. Jag tror de har eldat i typ 6 timmar eller någonting för att det ska bli bra värme. Ja, det kommer bli fint när det är klart. Det hade väl varit ganska snyggt att ha massa gammalt spillvirke som panel också så här. För att då blir det ju som mest ekologiskt och så. Det gillar mamma. Vi gick ihop. Mina systrar och mammas syster och pappa och jag och så. För att betala den här till mamma när hon fyllde 60. Så att ett färdigt kit tror jag gick för runt 25 000. Men jag tror att jag är uppe i åtminstone kanske 14-15 000 och jag ska kolla lite. 13 661 kronor har jag, eller vi då, betalat hittills för tunnan. Och då ska det ju på någon panel utanpå också innan den är klar. Så att om man tar något begagnat så kanske man lyckas bygga den under 15. Men då hade jag redan den där pumpen också, så den kostade ju kanske 2000 spänn, så det var en gammal som jag återanvände från torpet. Fogskummet är slut. Nej, behövs det mer då? Nej, det går inte att göra så mycket mer utan att ha panelen, för att den här buktar... Oj, du droppar på slangen här. Den buktar ut så himla mycket här. Jag blev stressad att jag inte hade... Eller... Jag blev stressad att jag inte hade diskat grytan. Säkert gjorde det. Det var inte farlig stress. Jo, men... You had one job.